Hej och välkommen till Komfort. Vi bygger ditt drömbadrum, installerat och klart, precis som du vill ha det. Och genom en ritning i 3D kan vi tillsammans testa olika alternativ. Din projektledare från Komfort samordnar sedan hela projektet och alla hantverkare, så att du kan känna dig trygg i att ditt badrum blir klart i tid och att du slipper oroa dig för oförutsedda utgifter. Vi har sedan en slutkontroll och lämnar garantier på såväl utfört arbete som alla produkter. Det är vad vi kallar tryggt och komfortabelt.